Här är sista kapitlet ur Oliver Twist på engelska. Men det är skannat som bilder så att jag kan inte redigera texten. Det går liksom inte att göra någonting. Men med hjälp av Copilot så kan jag då göra lite roliga grejer med det här. Om jag går in och skapar ett nytt Word-dokument, tar fram Copilot, klickar på webbfliken här uppe. Och sen så behöver jag då få fatt i dokumentet. Även om jag har det här till vänster så funkar det bättre om jag lägger till en fil. Så det gör jag nu. Jag har Oliver Twist, sista kapitlet i bilder. Och då ber jag den att extrahera texten. Och i och med att det är på engelska så vill jag att det ska vara på engelska. Och sen vill jag också att den ska formatera. Och så kör vi på det. Copilot hanterar inte vilka mängder som helst. Om man har det lite för långt så kommer det bara stanna mitt i. Då kan du testa att skriva fortsätt bara. Men det kommer inte funka hur länge som helst. Det här var bara 4 sidor, men det lär funka rätt så bra. Sen kan jag ta och kopiera texten och klistra in den i mitt Word-dokument. Och sen tar jag bort det lilla lullullet som kom runt om. Så har jag en färdig text. Jag kan inte garantera att allting är exakt som det är i dokumentet. Du får ju ta en koll på det, men det funkar rätt så bra faktiskt. Det funkar också rätt så bra med handskriven text. Detta är en bild som jag bara tagit med mobilen och som jag har laddat upp till datorn. Och jag klickar på nytt ämne, fortfarande befinner mig på webbsidan. Och trots att dokumentet ligger här så börjar jag då lägga till en fil. Här behöver jag då vara lite mer specifik. Och så kör vi det. Här ser vi att den också har då markerat sånt som den tyckte var lite tveksamt. Om vi tittar här. Ta ett språng. Ja, det verkar ju stämma. Dagens läxa och så. Ja, det verkar funka rätt så bra. Den kunde till och med det här ganska så skriviga stilen som är längst ner här. Du kan skriva. Då är det bara för mig att ta och kopiera den och lägga in i Word. Lycka till med Copilot med att konvertera bild till text.